Jag sysslar med någonting som privacy leak. Vad betyder det där tror du? Det är bland annat vi ska ta och titta på. Vi ska hålla på med någonting som man kan kalla deep copy. När det nu är användbart att hålla på med sådana saker. Association. Det är väl rätt bra att veta vad det är för någonting också, va? Med tanke på examinationsuppgifter. Eftersom vi har en association i den, jag har inte pratat någonting om det. Så det är väl en sak som vi ska prata om också då. Class library. Vad använder man det där till egentligen? Och när det kommer till den där historien med class library, då kommer jag också demonstrera, förhoppningsvis hinner vi så långt i alla fall, så att jag kan demonstrera hur man skriver en ASP, eller han kan skriva en ASP.NET webbapplikation runt omkring det här lilla exemplet som jag kommer introducera för att jag ska kunna belysa det med privacy leak, deep copy och association. Så ska vi se om vi kan skruva det här på något sätt så att vi dels kan använda oss av exakt samma klass oavsett om jag jobbar med en konsolapplikation eller om jag jobbar med en webbapplikation då i form av ASP.NET MVC. Men då är jag tvungen att organisera min kod på ett speciellt sätt. Ungefär som i JavaScript där ni plockar in saker och ting och moduler och sådana grejer. Va? Nu ska jag plocka in det i någonting som vi kan benämna ett class library då. Precis som en exekveringsbar fil så innehåller ju class library, alltså det är en assembly det också. Bara att den innehåller ingen main-metod. Så det går liksom inte att starta en applikation, men jag kan däremot samla massa kod här. Precis som när det finns system, där ni hittar klassen konsol och så vidare. Allt det där ligger i ett class library i princip då. Var det någonting annat då? Jo, det kanske finns när vi börjar organisera vår kod på lite annorlunda sätt här nu då, i form av ett class library, så kan det ju bli intressant. Nu skiter vi i det där, det står lite dubbelt uppe. Då kan det bli intressant att titta lite närmare på interface, på vilket sätt det kan hjälpa oss. De här ordnade prioriteringsordning. Ja, lite så här, vilken ordning också som jag måste använda mig av för att kunna köra det här. Men är det som så att inte vi hinner med interface-delen så är det inte hela världen. Är det inte så att vi hinner med class library-delen så är det inte hela världen, och tar vi det lite senare. Bara det är ingenting som ni behöver de här delarna egentligen för att kunna lösa den här andra examinationsuppgiften. Däremot så tycker jag väl att det är vettigt att veta innebörden av privacy leak, vad det där innebär och hur man kan åtgärda det. Vad deep copy är för någonting egentligen och varför vi är tvungna att hålla koll på det här. Och likadant det här med associationer också. Och vi ska hålla på med bilar idag har jag tänkt mig. Så jag har förberett lite kod som vi ska ta och utgå ifrån. Och koden som vi ska ta och använda oss av idag eller utgå ifrån, det är en klassen car som har ett gäng medlemmar. Den har ett privat fält som är en lista, alltså det är en körjournal helt enkelt. Så vi kan hålla koll på vad bilen har gjort. Och sen finns det några egenskaper som kapslar in det här. Den första är last log entry, alltså vi kan fråga loggen om den senaste loggen som vi har lagt till, va? Och den bilen ska ha ett smeknamn, pet name. Och en hastighet ska vi hålla koll på också. Sen så finns det några metoder som den ska kunna accelerera, den ska kunna bromsa och den ska kunna gå i olika riktningar. Den ska kunna svänga höger, vänster, den ska kunna köra rakt fram bilen och den ska kunna göra en U-sväng. Det är de fyra grejerna då som vi ska göra. Och vilka fyra det är det som ni ser det här med inamn, va? Uppräkningsbar typ på svenska. I princip kan vi säga att det här är egentligen en container för ett gäng konstanter. Så go straight, turn left, turn right, make turn. De är alltså heltal i botten som är av typen int och det första värdet har
Första värdet här då har värdet 0, det andra 1, 2 och så 3 och så vidare, va? Men istället för att jag hårdkodar in 0, 1, 2, 3 i min kod, så det är ju rätt svårt att fatta vad 0, 1, 2, 3 står för, så kommer jag då skriva go straight, turn left, turn right och make a U-turn istället, va? Blir koden mer lättläst. Vi får ett typsäkert argument eller en parameter som vi har där på go, som ni ser, så står det directions. Direction. Jag kan bara skicka in något av de här fyra värdena som vår uppräkningsbara typ deklarerar. Ingenting annat. Det går ju inte, då säger kompilatorn ifrån. Och det är ett mycket, mycket bättre sätt än att bara skriva dit ett heltal, en 3 representerar att den svänger till vänster eller vad det nu är för någonting. Eller att vi har en textsträng höger, vänster eller vad det nu kan vara för någonting. Det här är väldigt mycket bättre sätt att göra det på. Eftersom vi får hjälp av kompilatorn i samband med att koden kompileras, så har inte vi har gjort några misstag. Här är tillåtet här då, att jag hade kunnat skicka in ett heltal eller en sträng här. Okej, hur hade jag då kunnat testa det här? Ja, testa kan jag alltid göra då, men det gäller ju att man testar på rätt sätt och allting, eftersom ett heltal, okej, då måste jag undersöka och kontrollera så det här heltalet jag skickar in dit verkligen är 0, 1, 2, 3, 4 eller vad det nu är för några värden som är giltiga. Och likadant med strängar, vilka strängar är det? Då kan jag ta hjälp av kompilatorn genom att, jaha, okej, det är de här värdena som är tillåtna, fine, bra, ingenting annat går att skicka till den här metoden. Det går att åstadkomma sådana här saker i JavaScript också, även om reserverordet inam inte finns där eller används. Bilen ska man kunna starta, man ska kunna stanna den, och sen ska vi ha en textbeskrivning av det här objektet också dessutom. Det är förutsättningarna. Nu ska vi köra bilen. Nu när vi kör bilen, det är det som vi gör genom att exekvera koden som finns i klassen program, och den börjar ju i main, och där instanserar jag här nu då ett car-objekt med hjälp av new car. Sen står det ju lite annorlunda efter här, va? Det står inte några parenteser eller någonting sånt här, utan jag har med en gång skrivit klammerparenteser. Och sen så här har jag då skrivit en egenskap som jag vill ge ett visst namn. Det har att göra med att i vår klass här nu då som heter car, finns det, har inte jag deklarerat någon konstruktor. Så med andra ord, när koden kompilerar så finns det en default-konstruktor. Default-konstruktet har inga parametrar och jag kan inte skicka med några argument. Men jag kan skriva på det här viset istället. Objektinitiering då. Så här, ja, just i det här fallet så kan jag då sätta petname till ett värde, McQueen. Och sen så kan jag köra bilen, va? Och när jag kör bilen så anropar jag en annan metod att skicka med en referens till det här objektet, och bilen den startar och sen den accelererar och sen så kör den rakt fram. Det är lätt att läsa ut exakt vad det här handlar om, va? Istället för att det hade stått där kanske 0 eller 1 eller vad det nu hade varit för någonting, va? Och den fortsätter accelerera där och sen så svänger den vänster och sen så fortsätter den rakt fram och så vidare, va? Och jag kan alltid fråga bilen, vad är den senaste händelsen i körjournalen? Och körjournalen, det är alltså så fort som den gasar och bromsar och svänger och såna här saker, va? Och det gör jag med hjälp av last log entry och skicka ut det i konsolfönstret, va? Hänger med på principen? Jag ska bara köra det här och se så att det fungerar. Och okej, okay. McQueen starts, accelerates, goes straight ahead, turns left and so on. Okej, okay. Vi simulerar en bil. I vissa avseenden i alla fall. Nu är det dags att titta lite närmare på implementationen här nu då. Dels har du den uppräkningsbara typen och sen så ska vi titta lite närmare på klassen car också. Sen ska vi det här leda till så småningom. Det här med privacy leak, vad det nu är för någonting, va? Så vi kan börja med den enklaste här, en inam. Och okej, jag kan ju skapa konstanter i C-sharp som ni säkert känner till, va? Man skriver konst och sen vilken typ det är och sen namnet på konstanten. Och i princip det man kan säga, det man gör här, det är att man skapar egentligen en samling med konstanter. Det är det som det här handlar om. Jag menar, hade vi haft en kortlek här, alltså vi skulle ha kanske färgerna då, okej, då hade jag haft jätter, klöver, spader,
och rutor som i min uppräkningsbara typ då. Och hade jag haft en kortlek, ja, då vet jag inte om jag hade haft en inam för det i och för sig, men färgerna definitivt i alla fall. För då kan jag på mycket enkelt sätt när jag kodar så kan jag då skriva då, alltså clubs, hearts och vad det nu är för någonting. Istället för att jag ska hitta på något krystat att nummerna 1 eller indexen 1 till 13 i kortleken, det är spader och så vidare. Vad det nu kan vara för någonting. Ja. Men en uppräkningsbar typ i alla fall, direction. Ni lägger kanske märke till att det är ett ord till som jag inte har pratat om här i samband med att deklarera den här uppräkningsbara typen. Man använder sig alltså av det reserverade ordet inam här. Eller så står det internal inam står det här framför. Och det betyder helt enkelt i den här assemblyn som produceras då i samband med att jag kompilerar det här projektet som heter Concar, så kommer den här assemblyn innehålla massa typer, men det är ingen av de här typerna som är användbara utanför assemblyn. De är interna. Och det är, skriver jag ingenting före inam där så blir det internal. Så det är liksom är underförstått precis på samma sätt som framför en medlem, en metod, ett fält. Om ni inte skriver någon accessor, modifierar det där, så blir det ju som standard private. Va? Okej. Skriver jag ingenting framför inam här, eller för all del om vi tittar på klassen här senare, car. Skriver jag ingenting där så blir det underförstått att det blir så att säga privat inom assemblyn, det vill säga internal. Så därför så har jag skrivit ut det här nu då. Okej, ni har en hum om, hoppas jag, vad en inam är, vad en uppräkningsbar typ. Varför är det då viktigt det här då? Ja, det är ett smart sätt att koda saker och ting. Det blir när man samlar ihop saker och ting som hör ihop. Man får hjälp med av kompilatorn i samband med att kompilera koden istället för att skriva bara ett heltal eller en textsträng eller vad det nu kan vara för någonting. Sen dessutom är det som så att man jobbar i .NET-ramverket så finns det en skrälldus med sådana här uppräkningsbara typer. Och det är ju bra att veta vad det är för någonting, va? Så när man anropar olika metoder som finns i ramverket så behöver man skicka med olika typer av argument. I många av de fall man anropar metoderna som finns i ramverket så är det just i form av att man skickar med ett argument som är ett värde av en uppräkningsbar typ. Vi ramlar in på car här och tittar lite närmare på implementationen av vår internal class car här. Vi ska ha vår körjournal, driver's log. Det här är ett listobjekt som innehåller strängar. Det står private och sen står det read only. Det här betyder helt enkelt att jag inte någonstans inom den här klassen kan sätta att underscore drivers log refererar till ett annat listobjekt än det som är skapat här. I samband med att objektet skapas. Så den är read only. I princip så är den en konstant, men jag kan inte använda const ihop med list här. Utan då får man använda sig av read only istället. Sen så finns det lite funktionalitet här i form av några egenskaper som lastLogEntry, PetName och Speed. Och där lastLogEntry, där använder jag mig av en metod då, som heter då lastOrDefault. Det innebär helt enkelt, om det inte finns några körjournalsanteckningar så kommer den att returnera defaultvärdet för den typen som listan innehåller. Och string. Defaultvärdet för string som är en referenstyp är null. Som andra ord, har vi inga noteringar i min körjournal så kommer den här egenskapen last log entry att returnera null. Och ingenting annat. Det är det som or default gör där. Sen har jag pet name, get och set. Det kan man påverka hur som helst ifrån från en instans. Och det är det som jag nyttjar i samband med att jag instansierar ett bilobjekt där jag skrev inom klammerparentes pet name. Jag kan däremot inte påverka speed via en referens eftersom speed där är set private. Så genom att anropa då accelerate och brake här så kan jag påverka, det är det enda sättet utifrån så att säga att påverka egenskapen speed. Så där ibland brukar man benämna en read-only-egenskap då, alltså man kan bara läsa värdet. Det är inte riktigt sant eftersom man kan sätta det då inom klassen, men externt sett så betraktar man ju speed då som en read-only-egenskap. Sen har vi toString längst ner och det enda som den ekar ut är det är alltså att den här bilen, vad man nu kallar den, is going at a rate of, ja, vilken hastighet det nu är, va?
Stopp. Det är väl ingenting speciellt. Hastigheten sätts till noll och sen så loggar vi att den stannar. Och start, det är väl ingenting speciellt där. Oh, den startar. Men innan den startar så har jag lagt in någonting som heter debug insert. Eller cert här. Då undersöker den då. Okej, hastigheten är lika med noll. Fine, bra. Då blir det ingen cert här. Det betyder att statusen på objektet är okej. Okay. Jag menar, startar bilen så ska ju inte bilen så att säga köra i 10 km timmen. Det är ju omöjligt. Däremot har jag ingen lust att ha någon if-sats eller någonting sånt här, utan så länge som jag kompilerar den här koden i debuggläge så kommer rad 56 att vara aktiv. Va? Om vi då tittar här uppe så står det ju debug, va? Vi kan också välja release här, och om jag går över och väljer release-läge, alltså det läget som har när jag levererar min kod, publicerar den. Okej, då försvinner alla sådana här instruktioner som har med debug att göra. Så det är bara under resans gång när man sitter och utvecklar koden i debuggläge som satsen på rad 56 är aktiv så att säga. Jag menar, skriver jag min kod rätt och allting sånt här, då ska det vara omöjligt att det här inträffar. Okej, det här kan man ju testa med hjälp av tester också. Men jag ville bara visa att det finns andra saker som vi kan göra saker och ting på, såklart. Break, det är väl inget märkligt med den. Jag använder if-operatorn och den måste vara, jag kör i hastighetsskillnad här om 5 km timmen. Om hastigheten är större eller lika med 5 km timmen, okej, då minskar vi hastigheten med 5 km timmen. Annars så kan den inte bromsa in mer, va? Och sen så lägger vi till i loggen att den ökar hastigheten med 5 km timmen när vi accelererar. Här kan man ju bara välja hur man ska implementera saker. Jag valde att ha accelerate och brake här. Man skulle kunna skicka med ett värde här på accelerationen. Och hade det varit ett negativt värde så okej, då hade vi bromsat. Men nu blev det som det blev när jag satt och gjorde det här. Och så trädmetoden som kanske är mest intressant eftersom vi använder oss då av i-namn här, va? Som är av typen direction. Och det kan jag switcha på så jag kan få det kort och kompakt och förhoppningsvis rätt så hyfsat enkelt att förstå. Så är det som så att vi skickar in att direction ska vara go straight, så okej, då lägger vi in i loggen då att ja, bilen då goes straight ahead. Och är den då turn left så turns left och turns right och sen makes a U-turn. That's it. Och är det som så att jag skickar in något annat värde, så kastar den ett undantag för det klarar inte min bil av att hantera. Det kan ju vara som så att man lägger till fler saker här i direction, va? Vad det nu skulle vara, jag vet inte. Så ser det där ut. Så det som är möjligt att få reda på när jag väl har instansierat ett objekt, det är ju det jag kan få reda på via de publika medlemmarna här. Jag kommer ju inte åt drivers log på något, underscore drivers log på något sätt, den är privat. Däremot så kommer jag åt den sista inlagda posten i loggen. Via last log entry, jag kan sätta och ändra smeknamnet på bilen. Jag kan läsa av vilken som är den aktuella hastigheten. Jag kan inte sätta den utifrån klassen. Jag kan tala om att bilen ska gå i vissa riktningar. Den kan accelerera, den kan bromsa, den kan starta, den kan stanna. Och jag kan få ut en textbeskrivning av objektet dessutom. Okej, jag vill ha ut körjournalen då. Hur gör jag det då? Jag vill ju inte att man ska kunna byta ut körjournalen. Jag vill ju bara att man ska kunna läsa körjournalen. Okej, då får jag väl ta och kapsla in den här historien kanske i en egenskap som är publik då. Och sen så ska den här returnera vår listobjekt med instruktioner och
Den kan vi få heta log entries. Och sen så skulle vi ha en get. Men ingen set. Och sen så kan vi väl ta returnera då. Drivers log. Sådär va. Då gör jag ju loggboken tillgänglig va. Det går ju inte att byta ut loggboken på något sätt va. Eller hur? Jag har ingen set-metod här. Det här är definitivt en så kallad read-only-egenskap. Så ska vi ta och se om vi nu kan ha tillgång till det här på något vis. Så som vi önskar. Jag behåller den på det här formatet för det är enkelt att se och läsa istället för att använda en korta expression body. Okej, då ska vi testa hur det här funkar då. Ska vi köra bilen och sen så ska vi väl kanske visa loggen då och vi ska skicka med bilobjektet dit. Och sen så ska vi väl göra det på det här viset och lägger det. Bryter ut det här lite grann så jag inte skriver för mycket kod i vår main-metod va. Kan vi ta och skriva ut namnet på bilen, men vi lägger in en tomrad allra först. Då kan väl använda car.petname va. Då kan vi då få ut namnet på bilen, vad körjournal det här gäller va. Och sen då så får jag väl ha en for each loop. Och sen så får jag väl fråga efter bilens körjournal via log entries va. Och jag tar väl och skriver ut på varje enskild log entry. Så där. Det här är ett mycket mycket bättre sätt då än att titta på så som jag har gjort i den här run-metoden där jag har sprängt in console write line rakt upp och ner va, inblandat överallt så fort jag har gjort någonting. Men det behöver jag inte göra nu när jag har synliggjort vår körjournal utifrån så att säga va. Så därför så kan jag ju ta bort de här eftersom den koden som jag skrev i viewlog den gör ju precis det här. Så här så nu kör vi verkligen bara bilen och sen så kan vi presentera resultatet som finns då i körjournalen via viewlog va. Så när jag kör det här programmet på nytt nu då så bör det bli exakt samma resultat. Okej, då står det namnet där alla först med Queen och sen så med Queen starts och så vidare va. Fungerar ju jättebra det här. Blir det lite tydligare. Det är namnet på bilen där va. Sen så är det en väldigt detaljerad körjournal va. Hängde ni på vad jag gjorde där? Okej, vi skapar en bil. Vi kör bilen. Det enda sättet som vi kan påverka dess hastighet och allt möjligt vad det nu är för någonting va. Och körjournalen. Det måste ju vara bilen som har koll på det va. Så det är inte så himla bra att jag via egenskapen log entries kan lägga till en ny
entry, eller vad vi ska kalla det här nu då, i vår körjournal. Och det där har onekligen gått jättebra att göra eftersom vi hittar den där you've been hacked i det här fallet, va? Och den återfinns ju i loggen, för det är bara här som vi presenterar det, och det är ju bilens logg som vi presenterar här nere, va? Och om vi tittar på det här nu då, hur jag har kodat det här, så är det ju så att det finns ju en orsak till att det här listobjektet som utgör själva körjournalen, att den är privat. Det är ju bara för att man ska kunna göra sådana här saker, va? Jag har läckt ut en privat medlem, privacy leak. Så det här är ju inte alls bra att det blev på det här viset, va? Förstår ni någorlunda innebörden av vad privacy leak innebär och vilka effekter som det kan få? Och det här råkar man alltså bara ut för under förutsättning att du returnerar en referens till ett objekt som är privat. Klassen string som pet name, det gäller inte riktigt det här, för objekt av typen string, de är det man kallar immutable. Det betyder helt enkelt att man kan inte förändra objektens värden, utan blir hela tiden nya objekt som skapas så fort som jag med klassen string gör, men inte med klassen list. Utan här är det verkligen en referens till ett annat listobjekt som man returnerar. Och det är just precis det som log entries är, egenskapen log entries är. Så vad är det för någonting som händer och sker här då? Ja, om vi tittar här nu då, så har vi vårt listobjekt, va? Med våra strängar i. Och till det här listobjektet så finns det ju en referens som vi kallar då underscore drivers log, ska det stå där. Sen då, så när vi kör på något sätt och kör den här egenskapen, då kommer vi att sätta upp en ny referens. Som refererar till exakt samma objekt. Så allting som man gör med log entries här, det kommer ju påverka det här objektet, va? Så hur ska vi lösa det här om jag nu vill lämna ut körjournalen? Men man ska inte kunna sabotera åt objekt här. Det som jag kapslat in så nogsamt här med att det är privat fält och allt möjligt sånt här, va? Hur löser vi det här problemet? Ja. Man kan ju kopiera det. Ja visst, för då kan det ju funka, va. Om vi istället då gör som så att vi kopierar över det där till det här objektet och sen så till ett nytt objekt då. Och sen då så returnerar vi kopian av objektet. Då innebär det att alla förändringar som jag gör med log entries, ja, det påverkar det här objektet, medan vårt original är opåverkat. Vi har ingen privacy leak längre. Sen kan man göra det här på jättemånga olika sätt. När det gäller just listobjektet ska jag ta och visa en annan implementation än att fysiskt, så att säga, på egen hand skapa en kopia. Men det är riktigt att man kan göra det. Men ett elegantare sätt, det är att göra den här referensen till read-only. Och använda sig av ett interface som heter write-only-list. Det betyder helt enkelt att när jag returnerar någonting härifrån nu, alltså via log-entries, det som jag får, det är en referens som jag inte kan påverka listobjektet via. Jag kan göra allting som jag kan göra med ett normalt listobjekt, men jag kan inte förändra, jag kan inte lägga till, jag kan inte ta bort element på något vis. Så därför så blir det helt omöjligt här nu då att göra det som jag försöker göra här, nämligen att använda at. I read only list does not contain a definition for add. Okej, okay, det är det som är skillnaden mellan att listklassen och I read only list, det finns det inte definierat någon metod som heter add. Så, och nu har vi ingen läcka länge. Vi har ingen privacy leak. Vi har returnerat på något sätt i alla fall ett objekt som är en kopia eller som vi inte kan manipulera via den här typen av referens. Vi har förhindrat en privacy leak.
Och det här måste man ha koll på även när man sätter värden och sådana här grejer också. Vi ska inte fördjupa oss för mycket i det här, men nu känner ni till innebörden av det här. Det är inte liksom bara att returnera referenser hur som helst om det är som så att de refererar till objekt som ska vara privata medlemmar i klassen. Privacy leak var väl avklarat då i alla fall, va? Då har vi någonting som jag kallar då deep copy. Vilket sammanhang kan det här vara användbart då? Jo, vi har ju ett fantastiskt fin bil här nu då med komplett körjournal och allting sånt där. Och den där bilen den vill jag skapa en kopia av. Och när vi skapar kopior av någonting i den här världen, .NET-världen, då brukar man säga som så att då klonar vi saker. Så det som jag vill göra här nu då, det är att på något sätt göra det möjligt att klona den här bilen. Och det kan jag tala om att det är möjligt genom att låta bilen implementera ett interface som heter iClonable. Så då ska vi ta och fixa till det i bilen då. Och interface, det låter man implementera precis som man ärver från klasser. Man skriver dit ett kolon och sen så namnet på interfacet som är iClonable. Och sen så kan vi göra det enkelt för oss i Visual Studio Implement Missing Members. Annars får man kolla upp vilka medlemmarna är i dokumentationen. För alla medlemmar måste implementeras när vi implementerar ett interface. Men det är metoden clone i alla fall som returnerar en referens av typen objekt här. Och ja. Då ska vi se här då. Och ska vi göra det jätteenkelt för oss. Member wise clone. Ja, men det verkar ju kanon det här. Det var ju liksom redan färdigt. Jag kan bara returnera den här member wise clone så har vi vår kopia ju. Det här verkar ju jätteenkelt. Och när någonting verkar jätteenkelt så är det inte så enkelt, men jag ska ta och bevisa varför inte det här är så enkelt som det ser ut egentligen. Så det som jag har här nu då egentligen här som car refererar till, det är ett objekt som är av typen car. Den har ett smeknamn som är McQueen. Dess hastighet är väl 0 tror jag efter att den har kört, va? Och sen så finns det en körjournal med några anteckningar i, va? Det är det. Och det objektet med, alltså med hull och hår, allt det där ska kopieras. Klonas. Så var, ja det får bli other då, den andra bilen. Och sen så car.clone. Så. De kan ju inte heta samma sak så får jag väl ta och byta namn på den här. Sen så pet, nej, inga förslag. Objekt står det att den där är av typ. Objekt är det, just det, clone returnerar ju av typen objekt, va? Enligt interfacet. Så det jag behöver göra här det är att typomvandla det här. Gör genom en explicit typomvandling. Då när jag skriver punkt här så får jag tillgång till pet name såklart, va? Och vi fortsätter på bilartemat så den får väl heta Mac då. Det är de två jag kommer ihåg i huvudet från filmen. Ni har inte sett filmen men mina barn var små då så jag har sett den alldeles för många gånger. Mac får den ju heta i alla fall. Så där. Jättebra, då har vi ju vår andra helt klonade car, bil här nu då. Så om jag nu är som så att vi kör vår bilobjekt här, vårt car-objekt som car refererar till och sen så klonar vi därefter. Så effekten av det här borde bli då att på rad 12 så skriver jag ut hela körjournalen, va? För objekt som car refererar till. Och sen då så klonar vi car därefter och byter ut namnet på bilen så att den heter Mac och sen så skriver vi ut körjournalen som Mac car. Eftersom det här är en exakt kopia så när som på namnet så borde det vara exakt samma körjournal som kommer ut, va? Okej? Okay.
Alltså samma innehåll åtminstone. Och så namnet verkar ju stämma med Queen och sen med Queen Starts. Och sen så ser vi ju här att körjournalen stämmer ju så tillvida att nu står det ju Mac där över, men den är ju en kopia. Så därför så står det ju med Queen Starts och så vidare, va? Men okej, okay, bevis att vi har lyckats klona objektet. Så vi kan väl låta den här bilen köra lite då. Other.start. Måste ju starta bilen först. Så ska den väl accelerera. Go. Och sen vad ska den ta vägen då? Jo, make U-turn. Enkelt att koda när vi har sådana uppräkningsbara typer, va? Vi får ju förslag hela tiden på allting. Det får väl räcka så där. Och sen så kör vi väl det här. Och då ser vi att det verkar ju stämma det här, va? Sen kan vi tycker vad vi vill om att det kanske inte är en sån smart implementation att liksom, för att klona vi en bil så får vi dess körjournal också. Men vi ser ju i alla fall på att vi har en kopia på körjournalen och så lägger vi till, va? Då tar vi en titt på det andra objektets körjournal också nu, va? Det är ju det som det innebär, alltså rad 22, det som jag skrev här, va? Och sen kör vi koden. Så nu ska det komma ut 3 stycken journaler. Det var fel fönster, såklart. Det var väl fel fönster också. Nej, vi kör det på nytt. Då har vi först den första utskriften, så har vi McQueen starts och så vidare, McQueen stops. Sen har vi Mac där som Mac starts, accelerates också. Så har vi McQueen då och dömer om införfordring. Så i McQueens körjournal så finns det anteckningar från Mac. Nu verkar det helt plötsligt som att de här delar på samma körjournal, de här två objekten, trots att jag har klonat det här. Namnet fungerar ju klockrent, va? Så ena stället står det McQueen, andra Mac, och sen så skriver vi körjournalen igen så står det McQueen. Så namnet fungerar ju. Och det är ju en referenstyp, men det var immutable string, så det är ju lite speciellt. Det fungerar som en värdetyp i de här sammanhanget. Men när vi hade vår referens där till vår körjournal så blir det en exakt kopia. Hur fungerar det här nu då? Ja, så här funkar det. Vi har ju car som refererar till ett car-objekt. Och sen så har vi ju other som också refererar till ett car-objekt, va? Och det här var väl Mac och sen så var det väl McQueen, va? Men vad är det för någonting som vi har här då i car? Jo, den refererar ju i sin tur till ett listobjekt med körjournalen, va? Och när jag gjorde en memberwise klon här så kopierar den precis allting rakt av. Men när det gäller referenstyper så kopierar den inte objektet eller klonar om, utan den kopierar referensen. Så det är därför som de refererar till samma objekt här. Så när så fort som jag gör förändringar via other så kommer exakt samma körjournal som car refererar till att påverkas. Och det här kallas då shallow copy, det vill säga en grundkopiering. Man kopierar värdetyperna och dess värde rakt av och sen referenserna, men inte objekten. Ibland vill man att det ska fungera på det här viset, ibland så vill man inte att det ska fungera så. Jag vill inte att det ska fungera så på det här sättet. Och så det som man måste göra här är att på svar på den här frågan hur vi löser det här, det är ju såklart att vi skapar ett nytt listobjekt.
som vi ser till att vårt objekt som heter Mac refererar till. Va? Jag måste göra en djupare kopiering, deep copy. Och ni kan ju tänka er själva om vi har en väldigt komplicerad objekt med en djup objekthierarki. Vi har stoppat in massa referenser. Det behöver inte ta slut här i listobjektet. Listobjektet i sin tur kan innehålla referenser. Då måste jag kopiera alla de objekten som listobjektet eller elementen refererar till och så vidare. Så det kan bli hur snårigt som helst det här. Men det finns ju lösningar på det här också, men vi ska inte gå in på alla små detaljer runt omkring. Men vi ska ta och fixa till det så att det funkar hjälpligt nu i alla fall. Så vi löser det här problemet så att det inte kommer in här när vi har Mac Queen, så ska det inte på något sätt stå Mac där, va? Så vi får ägna oss åt en lite djupare kopiering. Så då duger det inte med i vår bilklass här att vi gör en memberwise klon, utan i det här fallet så måste jag se till så att jag verkligen kopierar eller skapar en kopia av listobjektet också. Det där kan man göra på en hel skrälldus olika sätt och lösa det här på. Men googla på det och gråt en skvätt. Där finns det jättemånga olika förslag på hur man kan lösa det här. Och det beror på hur avancerade implementationer, beror på väldigt mycket på hur objektet ser ut egentligen som man håller på att jobba med här. Jag gör det bara på det enklast möjliga sättet här nu för att illustrera vad det innebär egentligen med en deep copy. Så other.drivelog ska vara lika med new list string, va? Nu går det inte att sätta upp den där. A read only field cannot be assigned to. Jag kan bara tilldela något värde en enda gång. Sen kan jag inte tilldela den flera gånger. Så för att vi gör det så enkelt som möjligt på, så får vi väl frångå den här principen att den där ska vara read only. För annars så kan jag inte implementera klon på ett enkelt sätt här. Sen finns det andra alternativ att göra det som jag håller på med här just nu. Men de vill jag inte gå in på. Med serialisering och sådana här saker. Då blir det en tom ny körjournal. Men jag vill ju ha en kopia. Då är det väl tur att det finns någon form av copy-konstruktor här. Så här kan jag ju ta och skriva drivers log och skicka med här. Då initieras det nya objektet med innehållet i den listan som jag skickar med här som ett argument i konstruktorn. Det var nästan faktiskt som jag skrev en sak här. This. Ni behöver inte vara rädda för att skriva this om ni kodar i C#. Det är helt okej att göra det i klassdeklarationer. Om man vill göra sin kod extra tydlig så kan man skriva this dot. Men det är ju med att jag använder underscore drive log och så vidare. Jag använder den namngivningsprincipen, så behöver jag aldrig skriva this. Men ibland kan det vara bra att göra det för att tydliggöra kod. Alltså i JavaScript där ska man ju akta sig egentligen för att skriva this, va? Eftersom det kan leda till bekymmer av oanade slag. Här blir det inga bekymmer överhuvudtaget. Så det är inget big no-no att använda this i C#. Det kan erbjuda en bättre läsbarhet av koden, men vi behöver inte bry oss om det just i det här fallet så som implementeras saker och ting. Men just klonat objektet med hjälp av memberwise klon plockar alla objekt, va? Alla värden som finns, alla värdetyper och alla referenser. Okej, alla, det finns en referens till ett annat. Och det är den som jag specialbehandlar här på rad 80 genom att instansiera och skapa ett helt nytt objekt. Och skicka med det gamla objektet eller innehållet där så att du initierar det. Så nu blir det två helt olika körjournaler och så ska det väl ändå vara. Så när vi kör det här nu. Så ser vi här då att okej, här har vi McQueen.
Och sen så har vi ju Mac här, och Mac gör ju lite saker som hamnar i körjournalen, va? Och sen så har vi ju McQueens körjournal. Och den innehåller exakt samma sak som den gjorde tidigare, med andra ord. Två olika körjournaler, va? Och det är väl så här vi vill att det ska fungera när vi klonar ett bilobjekt. De ska inte kunna påverka och störa varandra. Okej. Då ska ni veta lite om hur man klonar objekt och deep copy jämfört mot shallow copy och så vidare. Och sen så får vi väl efter pausen titta på association. Då ska vi försöka stoppa in en bilradio i den här skrället också. Så ska vi se hur det här kan fungera och vilka olika alternativ vi har för att stoppa in en bilradio här. Men det får bli kanske i form av en association, eller kanske det kommer bli en form av en association. Sen ska jag försöka sälja in det här till er så att ni fattar varför det är bra att göra det i form av en association. Men det gör vi först om en kvart. Okej, vi ska fortsätta med vår bil här som vi har med hjälp av den här klassen. Så vi har lyckats hoppa och illustrera privacy leak. Och även det här med deep copy, det här när vi klonar objekt. Nästa grej som vi ska använda oss av den här car-klassen till, det är att vi ska se till att stoppa i en bilradio, stereo, i bilen. Det är bara frågan, hur ska man göra det där egentligen? Men en bilstereo är så komplicerad prylhistoria, så när vi ska modellera det här så skriver jag ju inte in all kod såklart i bilklassen, utan jag skapar ju en klass, egen klass för den, som jag kallar stereo. Så då börjar vi med att göra det i alla fall. Det här får väl bara tjäna sitt syfte. Vi illustrerar en klass, en stereo. Den kommer ju inte vara fullständig på något sätt, alltså. Inte ens i närheten. Men några små prylar ska vi väl stoppa in i den. Volym har jag tänkt, och sen ska man väl kunna slå på radion. Det är väl det som man behöver kunna göra. Så ska jag inte göra så i exakt på samma sätt som jag, i min förberedda kod. Jag ändrar mig. Men hur som helst, vi har ett privat fält. Det privata fältet volume är inkapslat i egenskapen volume, och så säkerställer den här nu, jag vill lite halvtaskig kod, att volymen bara kan ha ett värde mellan 0 och 100. Det är det som den där gör. Och sen så har vi då att vi kan slå på radion, och när vi slår på radion så bara jamming returnerar den här metoden, va? Och är det som så att vi skickar in false här, att vi inte ska slå av radion, så quiet time. Det är textsträngarna som vi får ut av det här. Roligare än så är inte vår stereo. Det kan finnas anledning att byta ut den mot en häftigare stereo. Vi får se om vi kan lyckas med det så småningom här. Vi får hur mycket tid vi har. Men där har vi vår stereo, va? Hur ska vi stoppa in den här i vår bil då? Där har vi klassen nu. Hur ska vi göra det här? Där har vi lite olika alternativ. Om vi nu ska utröna de alternativen som vi redan kan då sen tidigare egentligen, så om jag nu vill att vår bil ska kunna spela musik, ja, men det är ju jättebra. Vi kan ju låta bilen ärva ifrån stereon, va? Så har vi ju en stereobil, eller bilstereo hur vi nu ser på det. Men då får vi ju den funktionaliteten som den behöver, eller hur? Men jag menar, är det som så att en bil är en stereo? Nej, det blir inte riktigt bra att göra på det här viset, va? Så, nice try. Men kanske inte ens det. Utan istället är det väl kanske så här att vi ska tala om att bilen ska använda sig av
får jag göra om det där, för det är inte alls meningen att det där ska vara sträckat. Att bilen ska använda sig av en stereo. En association. Och den där medlemmen i, det ska stå stereo där, i vår klass car ska heta Anders Costerio. Där har vi en association. På det här viset så kan jag tala om att klassen car ska använda sig av ett stereoobjekt, men bara ett. Så, då får vi väl göra det här då. Fixa till det här. Och det där är ju inte svårare än det som redan är gjort. Vi skulle ha ett privat fält som är av typen stereo. Och sen ska det vara en ny stereo. Så, då har vi en association. Då har vi talat om här att den här ska använda sig av ett sånt här objekt. Och går vi över här nu i klassdiagrammet här, så här finns det ju inte något streck emellan. Eller hur? Men där har vi den där, men då kan jag högerklicka på den där, sen show association istället. Så okej, fine. Då har vi vårt streck emellan, så visas det i form av en association istället. Så alla referenser som vi har, de kan man alltså ett klassdiagram visa i form av associationer. Det här har jag inte provat innan, men det här ska väl gå det här också såklart. Så visst, vi kan illustrera våra privata medlemmar som är referenser till objekt i form av associationer i vårt klassdiagram. Hade det varit som så att vår bil av någon anledning kunde ha haft flera stereoapparater i sig. Det verkar inte riktigt klokt alltså, men högtalare har varit mer relevant i det sammanhanget. Men vi kan ju bara titta på hur ser det ut om vi tillåter oss att vi har en samling egentligen. Ser inte alls ut på det viset som jag hade förhoppats på här bara för det. Kör alltså field. Just det. Smart ass. Show as a collection association. I C-sharp eller i alla fall i Visual Studio så visas det här liksom när vi har en samling istället, så visas det med dubbla pilspetsar. Då är det inte bara ett objekt, utan då är det en samling, en array med objekt som det här fältet refererar till. Va? Men så där vill man ju inte ha det. Utan det var ju rätt och riktigt så som det såg ut tidigare. Där har ni en association. Svårare än så här är det inte. Jag menar, ponera här nu att vi skulle lägga dit hjul till vår bil också. Vi vill ha med det. Okej, då hade jag väl skapat en klass som heter Wheel. Och sen så har jag haft en array med så många hjul som bilen ska ha. Va? 5. Inklusive reservhjulet. Va? Så då är det bara att bygga på sitt objekt. Man ska bara använda sig av arv när det är tillämpligt. Till exempel att om jag hade haft en basklass här som jag hade hetat Vehicle eller någonting i den där stilen. Och alla fordon på något sätt kan ju faktiskt svänga och allting sånt där. Och jag har kunnat lyfta upp de grejerna från den här klassen som hade varit gemensamma för alla fordon i en basklass. Men sånt som är unikt för bilen, det hade jag låtit vara kvar här. Association, inga bekymmer. Ni förstår innebörden av det. Ni vet hur man ska tolka det när det ser ut på det här viset i klassdiagrammet. Det är väl det som är det intressanta.
Den ska ju fortfarande inte vara flera stereor i vår bil, så vi ska väl visa det här som en association där. Sen finns det massa undertyper av olika typer av associationer, aggregat och allt möjligt sånt där, men det får lite andra innebörder, så därför så använder jag det. Så det är ordet som man använder sig av när man, i klassdiagrammet här, när man sitter och jobbar i Visual Studio. Jag vill, väljer då association framför aggregate. Men de där prylarna, det tror jag ni kommer till i tvåan, ni som ska läsa objektorienterad. Jag vet inte vad kursen heter nu längre förresten. Tobbes kurs. Ja, den heter så fortfarande. Ja. Objektorienterad analys och design, ja. Då kommer ni ramla in mer på de här prylarna. Men nu vet ni vad det är för någonting, även om ni inte förstår fulla innebörden av den egentligen, kanske i ett datalogiskt perspektiv i alla fall. Men ni är klara av att hantera det i alla fall när ni får se någonting sånt här. Jaha, det ska implementeras som ett fält, det ska vara privat och det ska heta på det här viset, det ska vara av den typen. Så, där. Vad bra, nu kan ju vi faktiskt använda oss av vår bilradio, va? Eller stereo. Problemet är ju bara att den här är privat. Det innebär att jag inte kan göra någonting utifrån. Alltså via en referens till bilobjektet här. Jag kommer ju inte åt här. Någonting som på något sätt har med bilradion att göra, va? Så hur ska jag lösa det här då? Jag vill att det ska vara möjligt att komma åt bilradion. Okej. Okay. Jep, du kommer ju åt bilradion, va? Men det här är inte så jäkla smart sätt att göra det på egentligen. För jag menar, nu exponerar jag alla medlemmarna som finns i vår bilradio. Men det är kanske inte all funktionalitet som man vill exponera egentligen som finns i en klass. Som man har en association till ett objekt som associeras. Så det man brukar göra här är att man kapslar in det här i en metod då. Så kan jag anropa bilens metod som i sin tur skickar den vidare till själva bilstereon i sig. Ni kan tänka er att ni har en ratt till exempel med knappar för att sköta radion, va? Det är ju inte alls den funktionaliteten som ni har på den egentliga radion, utan där kan ni bara kanske byta låt eller radiostation och ni kan höja och sänka volymen. That's it. Det är de fyra funktionerna i alla fall som det finns på min Volvo. Medan det finns väldigt mycket mer inställningar jag kan göra om jag har tillgång så att säga till den riktiga stereon, va? I det här fallet så har jag ju tillgång till den riktiga stereon, men det är inte så smart att alltid göra på det här viset. Jag vill efterlikna snarare fjärrkontrollen, eller vad vi ska kalla det, som jag har i ratten. Då funkar det inte jag på det här viset. Utan då måste man ju göra på något annat sätt, va? Så tillbaka till ritbordet och sen så fortsätter vi att ha vår stereo privat. Och sen så vill jag bara på ett enkelt sätt kapsla in lite logik, alltså public. Den får väl returnera någonting, string, crank, tunes, lira lite låtar. Ska vi spela låtarna eller ska vi stänga av den? Jag skickar med en true eller false här i tanken bara så. Och sen det som jag behöver göra här nu då, det är väl return stereo dot. Sen var det väl turn on där och sen skickar jag bara med state, va? Det är det enda jag gör. Jag strippar bort volymkontrollen här och jag kan bara slå på och slå av radion via crank tunes. Jag kan lira lite låtar här i alla fall, hur som helst. Nu har jag inte kunnat tillgång längre till stereo här, utan
Det var Crank Tunes, va? Så där, då har jag alltså skapat en bil här, karobjekt, sen klonar vi karobjektet, byter namn på den, startar den, accelererar den, gör en utsväng och sen så lirar vi lite musik. Det är det som händer, va? Nu har jag kommenterat bort loggen, så det enda som kommer här programmet kommer att skriva ut, det är väl det som vi får utifrån Crank Tunes här. Vårt sätt liksom att komma i kontakt med vår bilradio som är ett helt separat objekt som vår bil är associerad med, va? Jamming. Ja, vi har lyckats slå på radion, va? Så har vi kapslat in det här. Och det här är rätt så vanligt att man gör det, att man kapslar in associerade objekt så att man inte exponerar all dess funktionalitet. Eftersom det kanske bara är viss funktionalitet som vi vill så att säga synliggöra när man jobbar med en referens gentemot objektet. Sen att all funktionalitet finns tillgängligt inom klassen, alltså inom klassen car, det är en helt annan sak. Men jag bara plockar ut de godbitarna som jag vill verkligen exponera. Det här är en rätt viktig princip, alltså, egentligen, och det är synnerligen viktigt när man sitter och jobbar i ramverk där man kanske ska returnera en referens till ett objekt som kan triljoner saker, men det kanske bara är färgen och fonten som man vill ska vara påverkbara på något sätt via egenskaper. Men det lär ni väl upptäcka beroende på lite vad ni kodar för någonting i framtiden. Men tänk på det där, alltså ta en funderare när ni gör era design, att måste jag verkligen exponera det fullständiga objektet och alla dess egenskaper, operationer? Eller räcker det med liksom att jag kapslar in det här på något sätt? Som i det här fallet, så Crank Tunes, det enda som den gör är att slå på radion. Men det kanske är smart att man sätter volymen också, va? Men det behöver man inte veta om man är Crank Tunes. Okej, volymen sätts till 50 och sen drar vi igång den. Den funktionaliteten skulle vi kunna erbjuda via Crank Tunes till exempel. Då behöver inte jag veta om så att säga att jag måste öka volymen och sen så starta radion eller tvärtom eller vilken ordning man ska göra saker och ting. Allting döljs under huven på vår bil. Okej. Okay. Jättebra bil det här, ja. Och den är utrustad med en bilstereo dessutom. Nu ska vi ta och se till så att det här blir någonting som vi kan köra på nätet. Web of Things, det blir Car of Things där eller någonting sånt. Hur ska vi fixa till det här nu då? Okej, okay, då måste vi först och främst skapa oss ett projekt som gör att jag kan skapa en webbapplikation, va? Det kommer inte jag göra det enligt absolut senaste ramverket eller som de har släppt beträffande ASP.NET, utan jag tar ett lite tidigare bara för att den senaste där finns det fortfarande lite beta-grejer med. Och det, då vill jag inte syssla med, för saker och ting fungerar inte klockrent alltså. Men det gör det nämligen när man kör det på det viset som jag kommer att göra här. Con car, okej, okay, då får det väl bli en webcar här nu då. Och det som jag ska lägga till min solution här nu då, det är ju ett nytt projekt. Och det är ett webbprojekt och det ska vara en ASP.NET web application och den ska väl heta Webcar, eftersom den andra heter Concar så blir det väl Webcar då, va? Så Web Application och Console Application, det blir kanonbra namn, ja. Okej. Okay. Varför det? Finns det redan? Det var som fasen. Det var inte alls meningen. Hoppas jag inte ta bort någonting som jag inte skulle ta bort nu, men shit. Ja, det fixar sig nog. Ja. Finns på git.
Nej, det gör inte det, Johan. Varför ska man leva som man lär? Eller försöker lära? Så det finns inte på Git, jag har inte hamnat där än. För jag satt och skrev det här innan precis. Även om det står Git här vid sökvägen så var planen. Jag har bara gjort Git in it, jag har inte gjort mer. Jag har inte pushat det. Web, car. Ja, fasen, det finns lokalt i databasen då. Yes! Om man har gjort några commits, ja. Okej. Webapplikation i alla fall av ASP. Och så ser ni här, så som jag, min Visual Studio i alla fall är installerad. Och det ramverk som är installerat, så har jag någonting som heter ASP.NET 4.6.1 templates. Och sen så har vi någonting som heter ASP.NET 5 templates. Och det är ASP.NET 5 templates som egentligen är de mest intressanta. För den templaten och den projekttemplaten som vi har där, mallen, som skapar själva projektet och allting sånt där. Så kommer projekten se ut imorgon när vi sitter och jobbar med det här. De ser ju tydligen redan ut där idag när vi kör ASP.NET 5. Och då spelar det ingen roll om vi sitter och kör på en Linux-holk, en Mac eller någonting sånt där. Det ser exakt likadant ut. Jag har inte hunnit prova det här fullt ut, så det är därför jag inte demar det här. För jag har inte lyckats få allt att funka som jag vill kunna demonstrera. Så därför så håller jag mig till ASP.NET 4.6.1. Monoversionen, alltså det som snurrar på Linux, jag tror de är framme vid 4.5 där eller någonting sånt där. Så det kanske finns saker och ting här som bara fungerar i Windows-miljö. Men okej, det är någonting som inte behöver bekymra oss om i framtiden. Och då menar jag inte om 10 år, utan jag vet inte ens om vi pratar om 1 år i framtiden, utan det handlar om månader kanske. Men det är ingenting jag vet någonting om i detalj, men det kommer att gå ihop så småningom här, oberoende av vilken plattform som vi kör på. Men jag ska ta och skapa i alla fall en MVC-applikation, den som är markerad här. Om det uppfattas att det är lite gråare någonting, där man kan skapa en tom, man kan skapa någonting som heter Webforms, fy skäms. Vi kan köra någonting som heter MVC, alltså Model View Controller, som MVC är en akronym för, det är designmönstret. Och det känner ni lite igen ifrån egentligen, även om vi klart uttalade det. Jag nämnde det i förbigående, jag höll på att säga, i föreläsningarna i den här serverprogrammeringskursen. Va? Men om vi tittar på Node och Express så påminner det, eller man kan koda Express på det viset så att vi använder oss av det här designmönstret. Sen kan man göra Web API, vi kan göra Single Page Application, Azure API App, Mobile App och ja, förskräcklig massa andra prylar också. Va? Men jag är bara intresserad av att skapa en MVC-applikation här. Så jag väljer MVC. Jag kan tala om här om jag ska ha enhetstester med här eller inte. Det väljer jag inte att ha nu, för då blir det för mycket för er. Och för mig i synnerhet att hinna förklara på 20 minuterna som är kvar. Va? Man kan göra autentisering här, och med autentisering här så kan jag välja att inte ha någon alls, och det är det jag kommer att välja här. Eller så kan jag ha individual user accounts. Och där, om man nu väljer individual user accounts så som det är som standard, så kan man välja att implementera så att man kan ha autentisering, alltså hantering av användarnamn och lösenord via Facebook, via you name it, Twitter, Google. Eller om du har en egen databas där du lagrar användarnamn och hashade och saltade lösenord såklart. Men jag väljer no authentication här. För då behöver det inte automatgenereras så mycket kod. För det. Nu kommer det automatgenereras en hel del kod. Så nu skapar man en webbapplikation här. Som kan lite saker från första början. Här har vi katalogstrukturen. Update, App Start, Content Controllers, aha, controllers, MVC, CC Controllers. Vi har models, aha, modeller. Kanske ni också känner igen sen tidigare begreppet, va? I vårt fall här nu, om vi ska ha en webbapplikation där vi ska ha vår bilklass någonstans, då katalog ska den lägga i model, va? Eller models. Scripts, ja, det har ju med JavaScript att göra. Sen har vi views, och det är våra vyer såklart. Okej. Okay. Och sen så finns det lite konfigurationsfiler och annan dynga här. Och så finns det den här readme.html, eller den som ni ser i fönstret här jämte, va?
Nu vill jag att den här ska starta när jag väljer Ctrl-FM eller när jag kör debug eller någonting sånt där. Så då sätter jag den här som Set as Startup Project. Och den är den fetstilt jämfört med Concord där, va? Så när jag kör Ctrl-FM här nu då, så kompileras koden och det dras igång en lokal webbserver, IIS Express, Internet Information Services Express. Och det är den som publicerar den här och det är det här som vi har out of the box. Som använder Bootstrap. När man gör single page applications har jag för mig att det är kickout, men jag har inte testat och kört på de senaste templaterna, men jag skulle tro att det är, eller knockout heter det, va? Kickout, ja, det kanske det man borde göra med knockout, jag vet inte. men. Det finns ju en massa andra templates också än de som skickas med från början. Men det som jag hade tänkt att göra här nu då, det är att lägga till en controller som innebär att vi kan lista körjournalen. Okej. Precis på samma sätt som jag ekar ut den här i ett konsolfönster, så vill jag eka ut den här i en webbapplikation på en webbsida. Hur gör man det här då? Ja. Hur får jag in bilen här då? Ja, just det, det är väl såklart bara att ta bilen där och directions och sen så stereo. Och sen kopierar vi de där jäklarna och sen så lägger vi väl in de där jättebra. Färdigt. Och sen så här, bilen, den vill vi kanske ha koll på hur gammal den är också, så vi ska väl ta och lägga till en autoimplementerad egenskap som har med åldern att göra. Just det, nu har jag ändrat det konsolprojektet, så måste jag ändra det såklart här i också, va? Och ni förstår själva varför det här är korkat att göra på det här viset. Jag kan ju inte ha två implementationer av en bilklass. Det är som så att jag uppdaterar den ena, så kanske jag behöver uppdatera den andra. Jag måste göra det eftersom det ska vara samma funktionalitet. Det enda som är skillnaden är ju här egentligen att de klasserna här uppe som har med konsolprogrammet att göra, okej, de är knutna till vårt konsolprojekt. De klasserna som jag har här i min webbapplikation, de är knutna till det här, va? Jag menar, de ska ju inte behöva finnas på två ställen. Det ska ju räcka med att de finns på ett enda ställe. Ett class library. Som var den fjärde punkten på listan som jag skrev inledningsvis. Så det jag ska ta och göra här nu då, istället för att jag lägger in saker och ting i under katalogen Models i webbprojektet. Och istället för att jag har klasserna Carp, Directions och Stereo som en del av min konsolapplikation, så ska jag ta och bryta ut dem här. Och lägga dem i ett helt separat projekt som är av typen Class Library. För då innebär det nämligen så här att då kan jag tala om att Concord respektive Webcard ska använda sig av det här class libraryt. Och då behöver jag bara ha koden på ett enda ställe. Jag behöver ju ett lager någonstans. Jag behöver något bildelslager. Så då får jag väl ta och skapa ett nytt projekt här nu då. Och det ska vara, nu ska vi se så att jag väljer rätt typ här, för annars fungerar absolut ingenting. Class library, så det ska vara inte portable heller. In en Tory får vi hitta då. Ja. Lager, bilar, stereoapparater, whatever. Så där, det blir ju mycket bättre. Och sen hade vi vår bil och vår här, och det kan vi väl ta. Och flytta till vår inventory då istället. Ska vi se till att stänga alla fönster här så vi inte blir förvirrade mer än nödvändigt. Close all documents. Ja, vi kan väl spara det, vad det nu var för någonting. Hoppas det inte var något viktigt. Det är kanske lika bra vi tar och tar bort den där därifrån. Så flyttar vi den dit. Och sen så tar vi väl bort directions där också. För den ska vi inte ha det och den ska vi inte heller ha det. Så där har bara program.cs kvar.
Sen har vi vår inventory här och här finns det då namespace con car. Så finns ju car där och directions också, så finns ju stereon här också. Namespacet är con car där, det var väl inget roligt. Refactor, adjust namespaces, next. Yes, nu blir det namespace inventory här, så samma som projektnamnet. Så nu har vi alltså inventory, dot stereo, dot directions, dot car. Okej. Nu har vi samlat all koden där. Det första jag ska göra nu är att se till så att vi får vår konsolapplikation att fungera innan vi går vidare till webbapplikationen. Och nu är det ju så här att nu är det som så att inventory här måste kompileras före concar, va? Eftersom concar kommer ha ett beroende till inventory. Så högerklickar vi på den där och sen så build dependencies, project dependency. Concar beror på inventory. Den innehåller ju kod som den är beroende av. Så. Och då är det ju smart fall inventory byggs först. Sen spelar det ingen roll om concar byggs innan webcar eller tvärtom. För jag menar, de har inget inbördes beroende. Okej. Okay. Nu har vi talat om beroenden här nu. Så måste jag också tala om att concar minsann ska använda sig av inventory. Så om jag tittar på referenserna här nu så finns det inte någon inventory-referens. Då. För högerklickar jag på references, add reference. Och vilken solution är det då? Jo, där vill jag att den ska använda sig av inventory. OK. Så där. Då kan vi då se att inventory dyker upp här. Och det den innehåller här nu då, det är ju namespace inventory, car, directions, stereo. Nu ser vi här att fortfarande är som så att de här är internal. Vi får se hur det går när de är det. Men nu har vi fixat till en hel del saker här. Nu ska vi se här i program. Okej. Okay. Create type här. Generate class, men vi har ju plockat in det där ju. Men problemet här nu då. De här tre, de är internal, de här i inventory-klassen. Så car är internal, så det kan den inte vara för den är intern bara inom vårt class library. Den är inte synlig utanför, så public. Public. Public, sådär. Import missing references in file. Yes, den var ju nyheten. Den fanns ju inte tidigare. Så då importerar man den. Så gör den using inventory. Inventory.car finns, va? Så nu har vi tillgång till det som finns i vårt class library. Vi kan använda alla de här typerna. Precis rakt upp och ner. Det fungerar precis på samma sätt som system. Om jag vill ha tillgång till konsol. Okej, jag vill ha tillgång till car. Så därför måste jag göra using inventory. Jag måste tala om att jag vill använda mig av den assemblyn också. Så om jag nu ser till att exekvera den här då, så jag sätter den som sätta startup project igen. Så kör vi Ctrl F5 så ska den komma ut jamming här nu då. Så allting fungerar precis som det gjorde tidigare innan jag delar upp det här. Och det här brukar man i vissa sammanhang benämna då domänmodellen. Det är den här som innehåller alla affärslogika, alla intressanta objekt som vi skapar. Sen så har vi något lullull runt omkring för att presentera, sköta in, ta hand om inmatningar och saker och ting. Det gör vi på vårt sätt när vi skriver vår konsolapplikation. Och vi gör på ett helt annat sätt när vi jobbar med vår webbapplikation. Men i grunden så är det ju CAR-objekt som vi är intresserade av att behandla det. Och vi har separerat de här åt fullständigt. Så det var väl en jäkla tur att varken car eller stereo här innehöll massa console-write-line. För det hade ju varit förödande. För då hade jag inte kunnat använda mig av den här klassen rakt upp och ner som jag kan göra nu i min webbapplikation. Okej.
om ni när ni höll på med Node.js, för nu ramlar vi in på webbapplikationen här, för nu har vi skapat alla förutsättningar som behövs. Om ni i Node.js skulle ta och börja jobba med saker och ting, så la ni väl dit någon root, va? På något sätt att hantera. Och sen så hämtar ni data och förbereder datat, och så på något sätt överfördes det där till vyn, och vyn renderade ut datat, va? Okej, fungerar precis på samma sätt här, men här är det kontrollen som har rollen att den syr ihop själva modellen, datat, med vyn. Så det som jag ska göra här nu då, det är att jag ska ta och skapa en controller. Någon modell behöver jag inte skapa just i det här fallet, eftersom den finns redan i mitt class library, som heter inventory. Här har varit som så att jag har ett behov av att skapa ytterligare andra typer här, och som ska vara kanske modeller i mina vyer på något sätt. Okej, då har jag stoppat dem i models. Men nu använder jag mig av de domänmodellen så att säga, som finns i inventory. Sen när jag väl skapat min kontroll, då ska jag skapa vyn som ska presentera datat. Det är det som jag ska ta och göra. Och jag gör inte mycket mer idag, för klockan är 9 minuter kvar. Det finns redan en controller här, och den är den som finns som standard home controller. Och så finns det som benämns som action methods här, som heter index, about och contact. Och home här då, så är det just index home, alltså kontrollen home, och sidan index som visas och presenteras här. När jag väljer about här, så ser ni att det står home/about i adressfältet, va? Okej, kontrollen heter home, bara att man har uteslutit controller här i URL:en. Och sen så heter action-metoden about, va? Och då visas den här sidan. Och väljer jag contact, så ser ni att då står det istället contact där. Och det som jag har tänkt här nu då ska jag ta och stoppa in en kontroll som har med bilar att göra, och döper jag den till car controller. Och sen så ska den ta och lista körjournalen, och då får den väl kanske ligga på index då, eller någonting sånt där. Så då skulle ju sökvägen i så fall vara /car/index, och så ska det ut med en lista med körjournalen. Så är planen då. Så det är bara frågan, hur ska jag göra det här då? Jo, jag börjar med att skapa en kontroller. Jag tar och fixar till så att det finns en vy som är knuten till den här kontrollen. Och det är det som jag behöver göra, va? Sen gäller det att fylla på datat här på något listigt sätt då. Men vi ska väl se var vi kan hamna någonstans. Hur listiga vi ska göra. Men jag ska börja med i alla fall att högerklicka på controllers här. För det jag vill göra nu då, det är att lägga till en ny controller. Och det här skiljer sig alltså ifrån det här sättet som jag visar här nu i Visual Studio. Ifrån det sättet som man gör saker och ting på när du jobbar med ASP.NET 5. Det här är 4.6.1, va? Och då skiljer sig arbetssättet jämfört med hur man gör det i den absolut senaste versionen av ramverket. De har inte implementerat det så här långt än i Visual Studio. Jag har inte koll på planerna beträffande hur det kommer se ut i framtiden. Men, så här ser det ut när man kör i den här versionen. Så om ni kör igång ett ASP.NET 5-projekt, förvänta er inte att det ser ut exakt så som jag demar här. Jag ska lägga till en controller i alla fall, och det ska vara en MVC5-controller. Märkligt namn, men så är det. Den lägger vi till, och sen så ska jag döpa den där till car add. Och då ser vi att i katalogen controllers så skapas det då en car controller. Ni ser också, om ni läser på raden 9 här nu då, att den ärver ifrån en basklass, en som heter controller, som innehåller massa basfunktionalitet. Såklart. Och det enda jag behöver göra här är att lägga till förändringar på något sätt. Det har genererats en action method som heter index. Jag kommer behålla det namnet här. Så ska vi se vad det här leder till. Och om det är nu som så att jag vill knyta en vy till den här action-metoden, så högerklickar jag bara någonstans inom metoden, och så kan jag välja add view. Och de här menyerna som dyker upp här nu när jag högerklickar, det beror helt och hållet på vilka verktyg man har installerat i Visual Studio. Jag har väl nästan alla som går att få tag i, tror jag. Så om ni nu har en standardinstallation av Visual Studio, så kommer det definitivt inte se ut på det här viset som du gör här. Add view, hur som helst. Och då får vi en ny dialogruta här som föreslår
standardnamnen. Eftersom kontrollmetoden här, eller actionmetoden nu heter då index, så ska vyn ha samma namn. Så därför är det jättebra att den heter index. Jag väljer att det inte ska ha någon model class, use layout page. Yes, vi tar väl det, vi bryr oss inte om vad det där innebär egentligen. Och så genererar den upp. Och det här är alltså motsvarande templaten som ni har jobbat med i Express.js. Där använder ni en motor som heter Handlebars, va? De flesta av er, typ alla till och med. Här använder vi en motor som heter Racer istället. Och det är inte den senaste versionen av Racer som jag kommer att demonstrera och visa här. Det finns nyare varianter där. Men det som kan vara intressant här i alla fall, vi ska skriva det. Hej hopp, det är den textsträngen jag alltid brukar använda mig av när jag testar saker och ting. Det är aldrig någon som skriver den. Så då vet jag att det är jag som har skrivit den, va? Skriver man lorem ipsum så vet man ju alla var det kommer ifrån. Kan vi provköra det där? Car controller. Och sen så sätter jag väl markören här och sen Ctrl F5. Och sen så startar helt fel projekt. Eftersom den där är startup-projektet. Jag måste komma ihåg och högerklicka på projektet och välja, är jag helt blind, start as. Sätta startup-projekt. Så nu när kör den här koden, så förhoppningsvis så ska det ändras lite i adressfältet och sen så ska det komma upp en sida då som inte alls betedde sig på det här viset. Så då jag vill skriva då car här uppe då. Sådär, cars. Så, och nu, jag behöver inte lägga till index för jag antar den som standard att den ska heta index. Hej hopp. Okej, nu har jag fått ut hej hopp i min vy. Jag har hårdkodat in det där i vyn, men det är väl inte så jäkla roligt, va? Egentligen. För det är ju här jag ska loopa ut körjournalen. Så från kontrollen på något sätt så måste jag ju föra över körjournalen. Så hur gjorde vi egentligen i vår concar här då, som i vår program? För här finns det ju en körjournal ju. Ja, då kan vi väl ta den här då. Den funkar ju. Då behöver vi ha tag i en bilmodell. Det ska ju vara en ny bil där. Det är bäst att döpa den till car också förresten. Den där hittar den inte, men... Aha, just det. Jag måste göra precis samma sätt här i vårt webbprojekt som jag gjorde tidigare, va? Här finns ju inte min inventory någonstans i det här projektet. Så högerklicka, add reference och det är inventory som vi ska ha där. OK. Nu är import missing reference file, så på rad 6 blir det using inventory. Nu har jag tillgång till typen också, va? Jag är tvungen att lägga till assemblyn och så måste jag tala om att jag vill använda mig av assemblyn här, va? Så new car där och sen så tar vi väl och skapar vår lista. Och sen då så kan vi väl skicka med vår bil som en modell. Det där var ju lite häftigt då ju. Nu ska vi ju göra saker och ting. Inte på det viset så som vi har gjort i... Så där raderar jag det där som vi automatgenererar precis. För nu ska vi ta och köra den här istället. Högerklickar vi här igen och sen så kör vi add view. Och sen så ska den vara tom. Vi kan ta list kan vi göra. Och vilken klass ska vi ha? Jo, vi ska ha dit en bil. Så där och så. Modellen här uppe, nu står det här. Okej, det ska vara en samling. Det kanske inte var så smart. Nej, det är inte en samling med bilar. Det är bara en bil vi ska köra över. Ja. Vad jobbigt det blev. Då tar jag väl radera det där igen då, det går fortast. Och sen så kör vi det här på nytt igen. Det hade gått fortare att skriva det här för hand, tror jag. Jag är fullständigt övertygad. Vi tar en tom med modell. Och vi ska skicka dit en bil. Så.
Add. Så, det allra första så står det ett direktiv. At. Vi är ju inne här, alltså en vanlig HTML-sida. Men ni ser att filen är sån här CSHTML, C-sharp HTML. Det betyder helt enkelt att den här sidan innehåller ju en massa HTML, men det kan innehålla skriptinformation fast man skriver dem i C-sharp. De här exekveras bara på servern, ingenting som exekveras på klienten annat än JavaScript som vanligt. Drivers log då. Så, och sen så ska vi kanske, ja, vi gör väl så här att vi tar och skriver ut det här i en osorterad lista. För enkelhetens skull, och sen så kör vi väl en for each loop där vi har ett log, en log entry in car. Ja just det, modell är det ju. Vi har alltså tillgång till vår modell här i vår vy. Och där har vi våra log entries, va? Ska jag bara komma ihåg saker och ting här också. Log entry så. Så där. Där har vi vår körjournal. Starts, accelerates. Aha, jag glömde ge namnet på bilen. Va? Den fick inget namn så därför finns ju inte det med. Men annars så stämmer det överens. Va? Den accelererar till 5, den kör rakt fram, den ökar till 10. Den kör vänster och sen så kör den rakt fram och så minskar den till 5 och sen så stannar bilen. Va? Så, nu har vi en webbsida som jobbar gentemot vår bilobjekt. Och exakt samma kod som beskriver bilobjektet kan jag använda mig av ett konsolprojekt eller en webbapplikation. Det spelar alltså ingen roll här om jag skriver saker och ting på rätt sätt. Jag håller mig till separation of concerns. Det vill säga, jag har inte en massa sådana här console write line i mitt class library. Som console write line, det är ju knutet till konsolapplikationer. Och det är inte säkert att mitt objekt ska användas i samband med en konsolapplikation. Det kanske lika gärna ska vara i en fantastisk webbapplikation. Car-controllen där, vi skulle ta och fixa den där så att den har något bra namn då. McQueen. Kupet kanske skulle finnas med också. Så där. Har vi en bil som heter McQueen och sen så start, accelerate och så vidare där. Och vi kan väl. Ladda om det här då. Sen att den laddar automatiskt om det i Chrome i det här fallet. Sen snackar med Chrome här, Visual Studio. Och så när jag laddar om, hade jag haft 10 webbläsare uppe så har alla 10 blivit uppdaterade. Men nu blev det ju, så ser ni förändringen här. Nu står det ju McQueen överallt då, efter att jag har ändrat lite grann här i min kontrollermetod som ansvarar för att skapa modellobjekten. Sen så när jag väl skapat modellobjekten kan jag skicka vidare dem till vyn och vyn kan börja jobba med koden och presentera den. Oerhört snabbt det här. Och nu är klockan 5 över så nu drog jag över igen. Fy skäms. Nästa vecka är det peer instruction på just den här objektorienterade delen och sen så är det ju examination nästa vecka och då kommer jag lägga ut ett gäng tider på fredag mellan 9:30 och 14:00. Och det kommer jag lägga ut först på måndag. Så ni, då vet ni det i alla fall. Det var väl ungefär det som jag hade tänkt att jag skulle dra idag. Sen finns det ju miljarder saker till att säga. Framförallt runt omkring ASP.NET MVC. Eller MVC.
Men där har ni ju lite länkar på kursens webbplats om ni är lite nyfikna på vad man kan göra. Men syftet med det här var att jag ville demonstrera att ja, jag skriver mina klasser på ett speciellt sätt alltså. Och inte blanda in presentation eller inmatning på något sätt i mina klasser. Utan jag delar upp saker och ting. Då kan jag använda min kod i flera olika projekttyper. Tack för idag.